I den här uppgiften så ska jag bestämma hur många böcker som tillverkas om den genomsnittliga kostnaden är 96 kronor. Så jag ersätter g av x med 96 så får jag 96 lika med 9000 dividerat med x adderat med 40 adderat med x delat med 30. Och så ser jag ju att jag har x här nere i nämnaren som jag väldigt gärna vill göra mig av med. Så att jag multiplicerar täljaren med x. Och om jag multiplicerar den här täljaren med x så måste jag multiplicera samtliga termer med x. För annars förändras värdet på hela det här uttrycket. Så kvar får jag då 96x. Sedan har jag här x dividerat med x, det blir ju 1, så kvar här har jag 9000. Sedan har jag adderat med 40x, adderat med x i kvadrat, dividerat med 30 på det där sättet. Så det jag gör nu det är att jag flyttar över 96 på andra sidan, så jag subtraherar 96 på båda sidor. Då får jag 0 här, sedan får jag 9000 där. Sedan har jag 40 subtraherat med 96. Det är minus 56x plus x i kvadrat dividerat med 30. Det jag sen gör det är att jag ser att jag har dividerat med 30 här. Så för att förenkla bort det så tar jag och multiplicerar här uppe i täljaren med 30. Men då måste jag multiplicera med 30 i samtliga andra termer här. 0 multiplicerat med 30, det är ju 0. Sen har jag 9000 multiplicerat med 30, det är 270 000. Sedan har jag 56 multiplicerat med 30, det är 1680x. Sedan har jag 30 dividerat med 30, det blir 1, så här har jag x i kvadrat. Det här kan jag skriva på det sätt som jag är van. X i kvadrat minus 1680x adderat med 270 000. Jag får att x är lika med hälften av 1680 som är 840 plus minus roten ur 840 i kvadrat subtraherat med 270 000. X är lika med 840 plus minus. Och när jag räknar ut det där på räknaren så får jag 660. Så jag får 2 stycken alternativ. Det ena alternativet är att jag tillverkar 1500 böcker. När jag har 840 plus 660. Eller så tillverkar jag 840 minus 660. Det vill säga 180 stycken böcker.